Mystery Night, mitt och Dunos egna minigame. Ett murder mystery spel med många roliga och nya saker i sig. Och jag och Dunos sitter hårt att arbeta för jag har redan en ny map och power-up som man kan locka med mynt. Och nu har vi samlat ihop ett gäng för massa kul återigen. Det är nog en av mina roligaste inspelningar, så kolla vidare. För mig försvinner Marcus bakom texten. Kaka! Ska vi börja innan? Jag tycker vi börjar innan. Ja, hej! Hej, tjena! Hej, tjena! Jobbar också på det här företaget, eller? Ja, jag hatar det här jobbet, men vi måste gå hit varje dag för att få lite lön, alltså. Ja, det är skitbra, för jag jobbar inte här, men jag vill gärna prata med er för att jag har inte betalat skatten, så... Jag ska bara gå på toa. Men vem är det? Visa ditt bord, vart sitter du? Han svarade på mig. Men jag hade ursäkta. Jag hade bara gått rakt in där. Alltså jag ser ju det här. Att toalettbesök är en super. Ja men nej. Nej. Hej. Det dog det på toan där nu. Ja, jag vet. Jag är ledsen att det dog. Hej du, kan du? Nej. Okej. Hej. Hej. Jag vill ha möte med er. Hej. Möte. Tänk så här. Men du Kia, kom här, jag har en hemlighet. Kolla den här maskinen, den här fungerar. Gör den? Kafferast. Vänta, vad? Det var perfekt framing för kroppen full. Oh my god. Ja, du lever. Hej. Du ser lite mörd. Nej. Vem mörd han? Jag hann inte se. Alltså, jag undrar ju vem det var. Kaffe? Kaffe någon? Kaffe? Tjena, kaffe. Oh my god, vad du skrämde mig! Vem var det som var kvar? Det var Danne. Vart var du Danne? Jag satt och hängde i toaletten. Jag vill inte testa en göteborgsk accent. Jag är en väldigt arg skåning och jag är väldigt arg. Yeah, jag är så ärlig, alltså om jag hade kniv i min hand, då hade jag använt den just nu. Alltså om jag hade en kniv, hade jag slått den i stand rakt i, alltså om jag hade en kniv. Vad är du för? Ja, vad gör ni där uppe? Sus? Väntade ni? Sus? Hallå, jag skulle aldrig vänta framför min bästa vän. Ja, men det är ju bra, men då såg jag bara syn säkert. Jag ska hitta fler bästa vänner. Ha det bra! Ja, men du vet hissen och sånt. Oj! Oj! Hallå? Jag dödade Danne! Jag dödade Danne, han dödade en person. Vad var det?
Asså, nej, nej. Rädda livet på mig. En mördare död, guys. Det var Danne. Det var jag som nyste ute. Linda pilbåge. Okej, Linda måste klara det. Kom igen. Hoppa in i handfaten och slår. Linda ströt. Oh shit, hon hittade den. Oh. Kom igen. Skjut närmsta person. Jo, hon är på väg upp. Fortsätt kolla framåt. Kom igen, Linda. Är det värre nu? Alltså, hon sitter ju och liksom... Tusen i puls. Ja. Let's go. Vill ni veta en sak? Nej. Jag ritade den här. Mm-hmm. Jag är en konstnär, jag ritar den där. Du är en konstig konstnär. Hej. Hej. Varför? Jag försöker läsa av er. Hej hörni, vill ni ha möte? Möte? Möte! Möte! Hallå, möte! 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 Kom och sätt er. Möte! Man gärna massa pappersarbete igen. Man kan se! Ja. Så vad ska vi diskutera idag? Jag kan ta upp min PowerPoint här. Jag vill. Ja. Hallå, okay, den blomma i vägen. Jag kan stämma på bordet. Eller är det fortfarande blomma i vägen? Jag kan stämma på bordet. Okej, så vi vet ju att det här företaget håller på att gå i konkurs. Och vi behöver verkligen bättre siffror på våra kalsonger vi säljer. Jag har hört att Bluetooth är väldigt bra att lägga in i allting. I lärningarna liksom. Även kläderna. Kalsonger med Bluetooth och smak. Så vi tar Anders förslag av smak och så. Ja, och Bluetooth. Ja, smart. Ja, man slipper använda händerna när man tar på sig kalsongerna. Det är Bluetooth. Du kan stoppa och pausa musiken. Ja, det är fint. Är bara värdet som människan sätter utan att värdet att skapa myntet är alltså mindre. Alltså, så att man bara sätter ett värde på en produkt utan att veta värdet. Kan de vara döda? Gav inte vi han sparken förra veckan? Bra. Det fungerar. Va? Men vänta, är det den här eller? Ja. Alla här vet vem mördaren är. Jag vet vem mördaren är! Det är du! Okej, den där random personen som skrek vad saker sa att Linda var mördaren, så vem skjuter? Okej. Okej, jag var mötet avklarat! Jag var AFK när vi spånade, så jag stod med kniven i handen. Någon gick in där jag spånade, då hade ni sett mig. Jag såg det med kniven. Jag är soppgubben, vart är sopporna? Jag är gud, jag gör. Jag hade lite problem med toaletten. Nej, ursäkta, jag är ju på toan. Hallå, ursäkta. Det här är felet med den här toaletten. Den här snubben är fel. Oh, jag lämnar aldrig toaletten. Vänta. Ja, han är lite suspekt. Fungerar toan? Ja, ser ut att fungera jättebra. Ja, ska vi se hur fungerar det här då? Ja, kolla vattnet om det är tillräckligt ljummet. Ja, det är bra vatten. Drack du lite av det också för att kolla om det är gift i det? Fungerar spegeln? Nej. Den är fångig. För mycket. Jag har lite varm dusch här i toaletten. Så det var så här. Jag tror det är det här med mig. Ja, det fungerar jättebra. Ska vi se här. Spolar också. Men, Vad är du här? Är du här? Vad du? Nej. Bort. Ja, jag var med den, Marcus. Påsk. Let's go. Man får inte hoppa någonstans. Varför håller du en pipbåge? Ja, det kommer Olof in i mitten. Då ska stå i cirkeln. Okay. Sist den lämnar vinner. Okej. Okay. Max, in i mitten. Linda, in i mitten. In i mitten. Vinner. Men vi vet fortfarande vad man vinner. Ja, vi spelar ingen roll. Nej, men det kommer. Det är liksom, det är så video ser. Man måste vänta och se. Man vinner Cloud. Lär till ett subs. Cloud.
När ska du rabbla upp sponsorer? Ja, just det. Ja, vi väntar på att någon går ut, så kan jag säga att dagens video är sponsrad av... Hallå, vi är faktiskt åt det här hållet. Vem kollar du på? Ja, vi kollar in i kameran. Det är så här, det filmar i er. Åh, Max lämnar cirkeln! Åh, Max! Max lämnar cirkeln! Då ser vi... Kom hit. Så, okay. Max är nu ute. Så det gör vi sådär. Och så stannar vi kvar. Okej, nu vet jag vad man vinner. Ja, livet. Vi gör en challenge och någon åker ut. Okej, så er challenge tar till paraplyt. Sisten dit åker ut. Och det är nya cirkeln också, så ni måste stanna kvar. Var är nya cirkeln? Danne, ta en för laget. En för laget. Jag är ju rörmockare. Nej! Åh, pengar! Det är ingen video. Men, pengar! Kärlen! Vet du vad jag tycker? Jag tycker vi fortsätter kärlen. Okej. In i cirkeln. Men ingen bryr sig om det platta. Ja. Det var inte jag. Han lämnar cirkeln. Lukas lämnar. Han lämnar det. Okej, välkommen till min video. Det känns inte lika kul när din sköna kroppar ligger. I dagens video så ska vi se till att vem som först kan samla ihop 10 mynt. Okej. Så lyssna på alla regler innan man börjar. Om 3, om 2, om 5, om 3, om 1. Kör! Oh my god. Känner du många mynt? Jag har 9 efter denna. Oh. Kom igen, en till. Hur många mynt har du? Sista myntet här! 10 mynt! Marcus! Jag har pinboard för att visa. Jag fick 10 mynt. Marcus! Yes! Okej, så i dagens video så vinner man friheten. Nice! Nej! Så rabbla upp alfabetet baklänges nu. 1 2 3 4 5 6 Alfabetet baklänges 1 2 3 4